Ena veckan så står ni hemma i Malmö med era kompisar. Ingen lyfter på ögonbrynen på något vis. Och nästa vecka så sitter ni i Miami med säkerhetsvakter, limousiner och lyxhotell. Ena veckan så står ni hemma i Malmö med era kompisar. Ingen lyfter på ögonbrynen på något vis. Och nästa vecka så sitter ni i Miami med säkerhetsvakter, limousiner och lyxhotell. Är det svårt? Hur ställer man om sig? Man skrattar lite. Ja. Jag tycker att det är roligt. Nej, men det är väl inte riktigt så. Brukar vi ha säkerhetsvakter? Det sitter jag och funderar på om vi har haft det någon. Jo, det vet jag att ni har haft vid något tillfälle. Har vi det? Vad skönt. Men är det inte så, Magnus? Att, måste man inte föra, eller känns det inte sådär kanske lite tyst, men man måste ändå föra eller vara på ett visst sätt om man är rockstjärna? Känner man inget sånt där krav på sig att göra det? Jag tror det är viktigt att man vet skillnaden mellan privatjag och jobbjag. Och sen kan man nog dra jobbjaget mer och mer åt det glamorösa man vill. Man känner det. Och det vill man ju. Ja, eller vill man det? Vi ska ta ett test på er rockabilitet. Jag har tagit ett par olika såna påståenden. Och den av er som känner igen sig det måste räcka upp en hand. Okej. Är ni redo? Mm. Ja, okej. Vem av er har haft solglasögon på sig inomhus? Okej. Vem av er har beställt något på krogen som inte finns på menyn? Peter, Nina i ledning. Vem av er har varit med om att krossa ett hotellrum? Det var inte riktigt krossa. Berätta. Kasta korv på väggarna med. Det var så dåligt. Vi hade så mycket fest att det var någon som bodde på hotellet som tyckte det var jobbigt, som tog brandsprutan, en sån här pulverspruta, och sprutade på våran dörr, som gjorde att allting, alla misstankar om vem som hade gjort det här riktades mot oss. Det var svårt att hotellrum var ganska trashigt, så vi fick betala hela våningen för renovering. Ni kastade dock korv på vägen i alla fall. Ja. Jag har kastat ut en fjärrkontroll en gång för ett hotellrumsfönster. Mm. Ja, det var bra. Men sen var det någon också som målade med så här guldpenna och försökte fylla i gubbar på tv och sånt, och det tyckte de inte var så bra. Alltså under tiden programmet? Så det ändras också. Det var fast inte som stillbild liksom, så att det blev inte så. Det blir mest guld hela tiden. Det var inte så mycket. Okej, det var inte så illa i alla fall. Vem av er har vägrat skriva en autograf? Jaha, varför det då? Det han inte. Eller har jag? Jo. Ja, men jag tror att jag har gjort det någon gång. Man har haft extremt bråttom med såhär, om posten snart ska stänga så kan man inte stanna riktigt. Nej, just det. Någonting sånt. Så det har jag garanterat gjort. Du har sagt lite stopp också, Nina. Inte utanför jobbet, har du sagt. Ja, men det har också med att göra att jag är ute och drar på stan själv. Så jag har ju saker att göra. Jag kan ju inte prata med alla som jag möter heller lite grann. Sådär. Så det känns rätt skönt att för min egen del har bestämt mig för den grejen. Att jag får säga nej. Det är liksom så här, efter arbetstid så... Det beror på lite hur mycket man kan få den människan att förstå anledningen till också. Men ofta så är folk rätt coola med det. Så, ja. Okej, vi går vidare. Vem av er har vägrat flyga bara för att det bara finns platser i turistklass kvar? Nej, så dålig är det inte. Det var ingen. Men vi åker bara businessklass när det är någon som betalar för det. Alltså annars så är det... Jag har till och med åkt som cargo flera gånger. Vem av er har legat kvar i hotellsängen istället för att gå upp och bli intervjuad av lokaltidningen? Måste vara Peter. Ja, det kan också vara att åka till Oslo på morgon till exempel. Okej. Vem av er, hello Cleveland, vem av er har inte vetat i vilken stad ni befinner er? Jag har gjort det. Men det finns en. Rickard Rättråd i Cardigans. Men han har femma geografi också. Han kan vara enda huvudstad i hela världen. Prova honom. Okej. Efter programmet. Han kan alla huvudstäder. Då tar vi den. Luxemburg. Vem av er har bajshumor? Tack så jättemycket. Det finns massor av exempel på det. Tack så jättemycket. Om en liten stund ska ni spela er nya singel My Favorite Game. Med Cardigans.
dags för